Är det helt självklart att allt hemma hos en snickare är platsbyggt och att en krögare har ett stordådigt restaurangkök? Ja, kanske. Vi får väl se. Välkomna till Vem bor här? Tusen, detta är ju helt galet. Vi ska träffa 5 personer och gå husesyn i 5 olika hem. Kan man bo så här? Målet är att lista ut vem som bor var. Jag tror det är du som bor här. Vi får se. Personerna har inte träffats tidigare och det enda de får veta om varandra är förnamn och yrke. Vi har en hälsocoach. Deltagarna besöker de 5 hemmen tillsammans i en intensiv jakt på ledtrådar. Det här är någon som är nykläckt. Så det är en nykläckt tror jag. När sista hemmet besöks är det dags för final. Då gäller det att para ihop rätt person med rätt hem. Vi börjar med träkåken. Och ni där hemma kan tävla mot varandra i appen SVT Duo. Nu sätter vi igång. Det är inte sant. Nej! I kväll kommer vi bland annat besöka en lyxig cityvåning med trendkänsla. En pastellspäckad villa med hänförande utsikt. Och så avslutar vi i ett uppseendeväckande gammalt kapell fyllt med tusentals intryck. Men vi börjar såklart med att träffa kvällens 5 deltagare. Jag heter Marie. Jag arbetar som hälsocoach. Hej! Malin. Ja, hej Malin. Malin heter jag och jobbar som krögare. Hej Malin. Malin är en till Malin. Jag tror väl att man kan se vem som bor i ett hem, men ofta så kommer fördomar på skam. Så att det brukar nog bli tvärtom. Välkomna hit, vilket härligt gäng. Tack. Här har vi en krögare. Vi har en hälsocoach. Vi har en snickare. En jurist. Och så har vi en inredare. Vi är ju väldigt många Malinar här idag. Men då kanske vi kan kalla dig för inredare Malin. Jajamän. Och så har vi ju en krögare Malin. Ja. Perfekt. Det är självklart att man vill vinna. Så att jag kommer att leta efter indicier som kommer att leda mig fram till en korrekt dom. Carlos, du är ju snickare. Ja, snickare och kakelsättare. Ja, så du har ju varit inne i väldigt många hem. Ja, jag tror att jag vet var de flesta bor redan nu. Jag är nog ganska lurig och jag tror att de andra kommer att märka. Det är jag ganska säker på. Ja, men om du tittar på de andra här nu då. Till exempelvis juristen här, Carl-Johan. Ja. Hur bor han? Det är nog väldigt stelt, skulle jag tro. Jag har jobbat ganska mycket åt jurister och jag ska inte säga alla, men de flesta är nog väldigt raka om man säger. Carl-Johan, vad säger du om Carlos teori om dig och hur du bor? Ja, nej, men det är klart att han har rätt. Att Carlos tror att jag bor på det sättet, det är bara bra. Ja, vi får väl se hur det här kommer att gå och vem av er som kommer att kamma hem de där 10 000 kronorna. Är ni sugna på att besöka det första hemmet nu då? Ja, det är vi. Jag är jätteladdad, verkligen. Det ska bli så kul. Då ska ni få det viktigaste. Jag trodde inte att jag var så tävlingsinriktad som jag nu känner mig. Nu vill jag ta hem det här. Varsågod Malin. Men ja, det är bara att besöka första hemmet. Det ligger här borta. Lycka till! Tack! Ha kul! Innan deltagarna vrider om nyckeln i kvällens första hem kan jag berätta att vi befinner oss i trakterna av Uppsala. Sveriges 4:e största stad med över 200 000 invånare. Varav de allra flesta är studenter. Eller har varit studenter. Så det är inte för inte som Uppsala kallas den eviga ungdomens stad. Inte långt från denna sjudande stadskärna ligger Sjölsta. Här finns lugnet, här finns naturen och här finns vårt första hem. Träkåken. Vem bor här? Wow.
När jag kom in i träkåken, då fick man ju den mest underbara känsla. Wow, vilken värme. Sen så att komma in i ett café efter en dag i skidspåren och så kommer man in och värmer sig. Jag vill ju bara slänga mig där bland fårskinnen och bara mysa. Det var otroligt varmt och inbjudande. Träkåken är ett hem som inte bara är varmt och inbjudande. Det är också byggt med en härlig vurm för trä och alla typer av naturmaterial. Även om planlösningen på nedervåningen är helt öppen får man känslan av mysiga små krypin här och där. Och på övervåningen är det krypin för hela slanten. Den som bor här verkar ha en stor kärlek till genuina och traditionella materialval. Något som deltagarna slås av när husesynen tar sin början. Det är en liten gammeldags känsla i köket. Just det här med att det doftar trä och det är lite allmoge känsla över det hela. Vilka tiljor, va? Ja, fantastiska. Det är faktiskt ett underbart golv. Jag tror det är gammalt trä som har återanvänts i det här huset. Antingen har det stått en gammal lada där som man har plockat isär och använt de materialen som går att använda. Så det är perfekt helt enkelt. Jag skulle vilja bo här. Ja, jag med. Kan ni tänka er här? Jag älskade köket. Det var så där robust och rejält och härligt. Kolla kåpan. Även den här spiskåpan är ju fantastisk. Ja. Ja, det är den. Vad har det varit, tror ni? Badkar? Är det inte det? En sån här som kossorna dricker ur. Ja! Men ett loppisfynd förmodligen. Någon kobalja, någonting som de har alltså byggt om till en fläktkåpa. Otroligt fantasifullt och läckert. Det sitter faktiskt en fläkt där inne. Väl dold, men man ser display. I det här köket borde en person som sätter stil framför funktion. Vad ska man säga om det här? Det är ju gjort med stil. Den personen tänker man ju då genast är en mycket kreativ och händig person. Det är inte gjort på en helg det där, Carlos. Nej, det här har man jobbat hårt för. Det är absolut inte gjort på en helg. Jag noterar detta. I varje hem måste deltagarna leta reda på så många ledtrådar som möjligt under den korta tid husesynen pågår. Och för Karl-Johan, Carlos och krögar Malin fortsätter den jakten i ett av alla mysiga hörn. Och här är det någon form av matsalsdel. Vad mysigt. Jättefint. Matsalen är väldigt ombonad, precis som köket är. Där skulle man ha velat tända en brasa och sitta där och mysa helt enkelt. Vad tror du om det här, Karl-Johan? Den är underbar. När vi kom in i matsalen så stod där en väldigt mäktig och präktig gjutjärnskamin. Nej, men den här verkar ju riktigt gammal, även om den är också väldigt uppputsad. De är ju underbara, både till sin historia, till utseendet och till funktionen. Vad kallas den för? Det måste ju finnas kamin. Typ Roslagskamin eller Kronobergskamin eller Dalakamin. Det är någon geografisk grej. Men Karl-Johan, du verkar väl veta ganska mycket om sånt här? Nej, det är inte så att jag är expert på gjutjärnskaminer. Nej, men du tycker de är fina? Jättefina, ja. Jättefina. Det har du all heder av. Mm. Och här är sovrummet. När vi kom upp i sovrummet så var det just ännu mer tydligt att här bor någon som älskar naturmaterial. Det var oblekt linne, väldigt enkelt, nästan spartanskt. Jättemysigt sovrum. Kolla vad sött. Alltså det är helt obetalbart. Och lilla nallen där på stegen. Ja, personen som bor här har ju en fantastisk förmåga att få till det där lilla extra hela tiden i alla detaljer. Jag är otroligt imponerad. Där har vi en barnsäng. Kan vara någon som
nyss har fått barn. Då har man ju bebisen här i föräldrasovrummet säkert. Första var det ju en väldigt liten, nästintill vagga. För andra så stod den i sovrummet, vilket tyder på att det är ett väldigt litet barn som bor här. Det finns ju inga, leksaker, inga barnmöbler. Det här är någon som är nykläckt. Så det är en nykläckt, tror jag. Och då sätter du ju igång spekulationer kring vem som skulle kunna ha ett sånt litet barn här. Men Karl-Johan, han faller då. Han faller helt. Och det finns ju några andra personer som är lite yngre. Så det borde ju vara någon av dem då. Lurigt, lurigt. Vi kan ju konstatera att det inte är du eller jag som bor här, eller hur? Oj! Ja, så det gick att klämma in ett alldeles modernt badrum. Ja, men precis. Också. Ja. Badrummet är ju väldigt ljust, men igen direkt så ser man att det är återanvända saker och det är gamla möbler och med en rolig blandning av ljust nytt kakel. Enkelt fast ändå väldigt, väldigt, väldigt charmigt. Badrummet har en lantlig känsla och framförallt så fastnade jag för de där spegeldörrarna. Hörrni, vad tycker ni om det här? Och att man har gjort det här av en gammal dörr? Ja, det är verkligen uppfinningsrikt. Jag tyckte mig se i det att han inte kunde dölja sin förtjusning över sitt eget verk. Jag vill helst ta vara på gamla ting. Jag skulle nog aldrig kunna slänga en gammal dörr till exempel. Det finns inte i Världsgatan att jag skulle göra. Nu gör jag som alla jurister att jag samlar bara bevis i en riktning och blundar för alla andra. Så att även detta pekar mot snickaren. Vi noterar detta. Mm. Med det kan Karl-Johan sluta anteckna och börja analysera. För nu är första husesynen avslutad och läge för summering av intrycken tillsammans. Jag tycker det är otroligt svårt att säga någonting om den som bor här. Min huvudmisstänkte i det här hemmet är helt uppenbart Carlos. Jag anser att han är praktiskt taget redan fälld. Vad säger ni? Ja, jag har kört uteslutningsmetoden. Så att det är två personer som återstår. De är jag ganska säker på att det är någon av dem. Jag tror att det kan vara Krögar Malin som bor här. Hörrni, ska vi bege oss? Ja, det gör vi. Nu är jag så nyfiken på nästa. Nu går vi. Okej. Ja, visst är det dags att bege sig. Så vi säger hej då till den charmiga träkåken och hej till den minst lika charmiga bussen. Vi styr bort från landsbygden och rätt in i huvudstaden. Stockholm, the capital of Scandinavia. Det finns såklart hur mycket som helst att säga om staden som rymmer allt från slott till koja till åldersnoja. Och apropå ålder så ska vi stanna till i en riktigt gammal stadsdel där det finns gott om riktigt gamla hus. Ett av dem ska vi kliva in i nu. Välkommen till Cityvåningen. Vem bor här? Oj, oj, oj. Kul. Nej, men dra på trissor. Cityvåningen. Det är ju en riktig klassisk patricierlägenhet. Spegeldörrar, högt i tak, väldigt fin känsla. Ah. Man kommer in i en hall med en otrolig varm färg och så ser man liksom matsalen som har ytterligare en annan färg och ja, det här är kul, spännande. Jag vill bara se mer. Cityvåningen bjuder på lyx i alla dess former. Spatiösa ytor, sällskapsrum med klass och designmöbler av rang. Den som bor här vet vad hen gör. Inredningen är trendmedveten utan att ta bort den tidstypiska och traditionella känslan. Vi har definitivt att göra med en finsmakare, så då återstår väl bara att försöka ta reda på vem det är. Wow. Gud, vad läckert. Det här är inte vad man väntar sig att hitta i en typisk Östermalmsvåning. Det är väldigt trendmedvetet och otroligt synkad stil. Roliga färgval. Det är en pampig stil, det är en kraftfull
full stil. Det är någon som är otroligt inredningssäker. Rymden är ju magisk. Kändes väldigt lyxigt. Det var så mycket konst och så många möbler. Och det hemmet är en av de lyxigaste och de vackraste hemmen jag har sett. Och det här då? Är det här familjefoto eller? Just det. Vilken charmig tavla. 60-tal va? När vi såg den här stora tavlan, då kändes det som att man klev in i en gammal film. Jag tänker på det här tv-programmet så här, åh vilket party. Nej, ni är för unga. Men så var så här, med Peter Sellers. Ja, men åh vilket party med Peter Sellers. Precis. Ja, nu du kopplar det. Alltså tavlan är otroligt uttrycksfull. Och man vill ju bara tro att det är de som bor här i den här lägenheten. Så det är den typen av människa som bor här. Man önskar att man var född på det årtiondet, kanske. Ja, det är så. Ja. Jag tycker att de här kläderna är förfärliga eftersom jag har sett dem som ung. Du har gått klädd så där. Nästintill. Sydfrankrike. Nej, men den är väl kul. Många kan nog tänka sig att det här är en bild som skulle kunna vara förknippad med min ungdom. För att jag var ju onekligen ung och festande när den här bilden togs. Inte för att vara en partypooper, men det finns många fler rum att upptäcka i denna rejäla våning. Marie, Kröger, Malin och Karl Johan gör gemensam sak i en sockersöt skapelse. Oj, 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 oj. Och skönhetsprodukter till 1000. Ja, så kom vi ju in till det jag tror är ett tonårsrum. Otroligt väl inrätt för en tonårstjej. Och är det här en liten studentbalklänning? Ja, liten i alla fall. Det där rosa sovrummet som vi var inne i, där kan man lätt dra slutsatsen att där bor en ung tjej. Men det ger ju inte någon vidare ledtråd, för det är faktiskt så att alla deltagarna skulle kunna ha en dotter i den åldern. Du skulle kunna ha en dotter i rätt ålder, eller? Dottern skulle nog trivas här inne. Ja. Alltså nu så måste jag utsluta då några av de yngre som inte kan tänkas ha tonårsbarn. Så då är vi några stycken som skulle kunna ha lite äldre tonåringar. Såvida inte någon av de yngre har fått bonusbarn på köpet och träffat någon som är lite äldre. Ja, det här är klurigt. Ja, med tanke på tonårsbarnen så är det nog bara mig själv jag kan utesluta av oss i gruppen. Mm. Karl-Johan, du kanske har barnbarn? Ja, det var väl en trevlig tanke. Ja. Allt är möjligt. Okej, här har vi köket. Kolla. Sen kom vi in i köket och där kom ju de mörka färgerna igen med mörkgråa köksluckor och mörkgrått golv och det var häftigt, det måste jag säga. Alltså det här är något gammalt. Det är ju inte ofta man ser glasbord hemma hos folk. Köket var ju väldigt, väldigt fint. Speciella och vackra möbler och ganska stelt. Ska jag följa med magkänsla så vet jag exakt vem som bor här. Ja. Den som är lite lurig är ju Carlos alltså. Ska vi spika på att det är Karl Johan som bor här? Jag vill få vår inredare att tro att vi tänker på samma person. Kanske, jag vet inte. Kanske. Men det gör vi inte. Ja. Ska vi vidare då? Mm. Oj, oj, oj. Vad flådigt. Master bedroom. Ett pampigt sovrum. Det är fjädrar, det är heltäckningsmatta, det är en färgsättning, allting går i ton i ton. Ja, det är såna här sängar. Man ska mjuka sängar. Det är inte meningen att man ska kliva upp ur den igen. Och här möts vi av en verkligen varm och mjuk skön känsla, lite glammigt. Och hopp. Oj, Jesus, vad skönt. Sovrummet, det var ju oerhört feminint. Det var en orgie i kuddar och med ett par mycket högklackade damskor. Titta vilka mysiga detaljer. Mm. Alltså fjädrar och pärlor.
Jag är nästan helt övertygad om att här bor Malin. Du vet att vi är två Malin. Just det. Vem vet? Då lämnar vi cityvåningen och med det har vi besökt två hem. Den träfyllda träkåken inredd med trä och en hel del trä. Och den läckra cityvåningen med plats för både fest och festliga inslag. Kan du redan nu räkna ut vem som bor var? Tre hem återstår. En lantlig idyll med Bullerbykänsla. Och ett spektakulärt ombyggt kapell som inte har några begränsningar. Men först ska vi ut mot kusten och mot rogivande Roslagen. Ja, men det var ju som upplagt för... I Roslagens famn på den blommande... För den som har koll på geografin så är vi i Norrtälje kommun. Och här ska vi till det som heter Väddö. Väddö sitter egentligen ihop med en massa andra öar som Granön, Assön, Björkö och Lingslättö. Och när man slänger ihop alla dessa små öar så blir det alltså Väddö, Sveriges 8:e största ö. Hurra för det och hurra för att vi ska få kliva in i vårt tredje hem just här. Alldeles intill vattnet ligger Strandvillan. Nej men gud, vad söt! Nej men gud, vad fint! Ja, men när man kommer in i det här hemmet, då är det ju verkligen påtagligt att det är lantligt, gulligt, väldigt mycket pastellfärger och ett väldigt lekfullt hem. Åh gud, vad fint! Lekfullt! Det första man ser är ju massa djur, färger, mönster. Ja, det är busigt. Och det är allt. Wow. Ja, det är sagolikt. Otroligt. Det, man vet inte var man ska fästa blicken. Om man fäster blicken på vardagsrummet kommer man att finna harmoniska färger och en känsla av vintage. Men om man fäster blicken ut genom fönstren så upptäcker man en fantastisk utsikt över havet. Strandvillan ligger nämligen på en helt egen strand och hela huset tyder på att den som bor här hyser kärlek till naturen och naturmaterial. Dessutom har den som bor här kryddat sitt hem med en hel del lekfulla inslag. Men alltså, varför har man en älg i hallen? Den sitter och vaktar lite här. Vaktälg? Det var ju svårt att undgå den här älgen som stod i hallen. Den var både stor och förbannat gullig och charmig. Ja, hur ball som helst. Ganska bisarrt, men naturligtvis väldigt kul, roligt och lekfullt. Jag tycker den är jätteläskig. Ja, men på riktigt alltså. Jag är nog älgar. Vi har haft två älgar på tomten en gång. När jag fick syn på dem så bad jag min fru ringa polisen. Och då undrade hon varför skulle jag ringa polisen. Jo, vi har två älgar på tomten, så. Så jag gillar inte älgar, nej. Ja. Ja, men den som bor här har ju verkligen barnasinnet i behåll, helt klart. För det var flera detaljer som var leksaksaktiga, kan man säga. Har ni sett karusellen där inne i hörnan då? Det är ju också lekfullt. Jo, den här karusellen också som vi hittade i vardagsrummet. Det var ju också lite kul inslag. Så det får ju minnena till barndomen och Tivoli. En väldigt, väldigt fin karusell. Jag skulle jättegärna vilja köpa den om den är till salu. Ja, den var fantastiskt fin. Ja, jag tycker också att den är lite läskig, måste jag säga. Karusellofobi. Carlos har ju flera gånger sagt att han är rädd för både det ena och det andra. Men det tror jag inte en sekund på, utan det har han ju bara sagt för att förleda oss. Otroligt. Ja, sen var det ju en helt fantastisk utsikt över havet och stranden. Och man vill ju bara slå sig ner där och aldrig gå hem. Helt magiskt. Här njuter man av ett stilla liv, tror jag, i lugn och ro. Här stressar man inte. Nej, jag personligen skulle nog inte kunna bo här. Jag är rädd för vatten. Vattenfobi också? Ja. Och älgfobi?
och karusellofobi. Ja. Anteckna. Jag kanske kan uppfattas som hård på utsidan, men jag är väldigt, väldigt mjuk på insidan. Även om husesynen hittills bjudit på skräckblandad förtjusning hos vissa deltagare, får vi hoppas att resten av upplevelsen blir uteslutande förtjusning. För det här är ett hem att njuta i. Vilket härligt fönster med utsikt mot havet. När vi kom in i köket så var ju det väldigt mycket pastellfärger, väldigt lekfullt. Det var 1000 olika muggar och jättemysigt var det. Mm. Här skulle jag kunna tänka mig att göra hemlagad hummus idag. Ja, ja, verkligen. Det passar. Får hela släkten plats här då? Ja, det tror jag. Alla 10 barn leker på stranden och du står här och gör hummus. Otroligt. Va? Köket var ju väldigt öppet och ljust. Väldigt fint och jag tyckte väldigt, väldigt mycket om att det var en vedspis som var där. Det är till och med en vedspis alltså. Det var ju bara pricken över i. Att man inte valde och ta bort den, att man valde ha kvar den. Det är ju någonting som jag tyckte väldigt, väldigt mycket om. Men den här verkar ju vara ett hemmabygge. Vet ni vad jag tror? Jag tror man har vänt sig till den lokala plåtslagan. Och så har man gjort den lite för att passa in i det gamla råa. Ja. Nu måste jag... Har ni sett vad det står? Vi har stått och tittat på den här fläckan. Ser ni vad det står? Remember, stressed spelled backwards is desserts. Vi har en hälsocoach som säkert jobbar med stresshantering. Håller du med eller? Nej, jag säger inte så mycket om det. Jag undrar. Inreda Malin vill ju få mig att tro att hon tror att det är Marie som bor här. Spot on Marie, where are you? Av någon anledning. Ha, det var ju otippat. Ett jättebadrum i detta lilla hus. Ja, det här var verkligen mycket färg i ett badrum. Ja. Badrummet var ju väldigt stort i sig och även här mycket färg och blommor och mönster. Och här är ju också någon som har skapat lite eget. Här bor en färgstark person. Det gör det verkligen. Vem kan det vara? Vem kan det vara? När vi var i badrummet så tänkte jag att jag skulle passa på att köra ett litet trick. Vet du vad jag tror, Marie? Nej. Nu när vi är på tumman hand. Nej, berätta. Jag tror det är du som bor här. Du tror det? Ja! Vid ett förhör så gör man ofta så att man konfronterar den misstänkta med någonting som man vet eller påstår sig veta för att se hur hen reagerar. Jag är ju... tappar jag ordet. För det. Jag förstår det. Det är så häpen. Och hon reagerade väldigt starkt. Ja, vi får se. Nu har deltagarna redan besökt 3 av de 5 hemmen. Och jag är såklart supernyfiken. Hur går det för dem? Hallå! Hallå! Hej! Jag tänkte att det var läge för en liten fikapaus. Det verkar perfekt. Ja, jag har med mig cupcakes. Åh, vilka skönheter! Inte smaka nu. Kom sen. Wow, vilken utsikt det är här. Verkligen. Va? Helt fantastiskt. Ja, det är makalöst. Tänk att det är någon av er som sitter här varje dag. Ja. Ingen av oss tänker åka härifrån. Nej. Vi tänkte gå och basta om en stund. Alla trivs. Ja, just det. Vi har satt fart på bastun. Ja. Vad säger du, Karl-Johan? Hur känns det? Just nu så känner jag mig ganska säker på det vi har sett. Mm. Men risken är ju att allting ställs på ända. Det jobbiga blir ju om man bara har sett en person i de här 3 hemmen hittills och man kan inte tänka sig någon annan. Och om det då blir ett 4:e och ett 5:e hem som, där den personen bor, vem kan man tänka sig bo då i de här andra som vi har varit i? Men det är då man måste ha en anteckningsbok där man har skrivit upp allting. Där kom den fram igen. Ja, då finns det en chans att analysera om. Ja, men vad säger du då, Carlos?
Mm. Är det lätt eller svårt? Det här är ju, det är nästan löjligt. Det är så enkelt så att... så att jag vet ju redan... Alla fem? Ja, absolut. Fem. Två hem kvar och du vet redan. Jag vill ju bara bevisa att följer man sin magkänsla, då kommer man väldigt långt i livet. Mm. Nu har vi ju bara två hem kvar. Och jag tänker, vad skulle ni vilja se i nästa hem för att allt ska klaffa? Ett stort restaurangkök. Ja. Då är halva segern hemma. Vad vill ni inte se i de två sista hemmen? Jag vill nog absolut inte se uppstoppade djur. Okej. Okay. Men du Carlos, då får du öppna dörren till nästa hem tycker jag. Så får vi se. Varsågod. Tack. Nu drar vi. Nu kör vi då. Och ni vet inte vad vi ska, men det vet jag. Vem vet inte du, vem vet inte jag. Vi lämnar Roslagens famn och åker längs riksväg 73 till Nynäshamn. Härifrån kan man lätt ta sig med färja ut i världen. Till Tyskland, Polen och Gotland. Men stannar man kvar kan man blicka ut mot den öppna havshorisonten. Annars kan man göra som vi och ta oss strax in till Nynäshamn, till orten Ösmo. En plats där det bott människor ända sedan medeltiden. Och då passar det ju helt perfekt att besöka en gammal klassisk stuga. Här står den, idyllen. Vem bor här? Ljust och fräscht. Underbart hem. Det var ju så ljust och så varmt och så välkomnande. Helt underbart. Åh, kolla bjälkarna. Här är på riktigt. Det var mitt i prick. En gammalt hus där de har verkligen bevarat alla gamla detaljer och sytt ihop det med gamla möbler. Riktigt, riktigt bra. Det här är ett hem som är som en vit dröm. Ljusa materialval, ljus inredning och ett romantiskt ljusinsläpp. Äldre detaljer varvas med nyare, små vrår varvas med högt i tak och den vita färgskalan varvas med den vita färgskalan. Om det finns 50 nyanser av vitt så samsas de i det här hemmet. Den som bor här har skapat ett livsverk som många andra bara kan drömma om. Wow. Är det här ett lantligt paradis? Men du milde, wow. Så ljust och fräscht. Gud vad fint. Ja. Väldigt, väldigt fräscht när man kom in. Väldigt öppet och ljust i det här hemmet. Vita planken på golvet och de gamla fönstren. Och vid spisen i köket. Och, ja, nej, där vill man bo. Där vill jag bo. Verkligen. Det här var lantlig. Ja, verkligen. Vad sa du? Paradis. Ja. Lantlig idyll. Det är inte så det brukar stå. Wow, jag orkar inte. Jag vill inte ens gå in här. Det här är bara... Det är för mycket. Det är för mycket av det goda om du nu kan gå och uttrycka det i ett hem. Och det kan man uppenbarligen. Helt fantastiskt. Ja, vi har lite pasteller här också. Men annars är det ju en väldigt sober färgskala. Det är väldigt enhetligt. Det är för mig då den lantliga idyllen som så många vill ha men aldrig har ådran att kunna skapa i sina hem. Men här... har man lyckats till fullo. Alltså, från golv till tak så är det genomtänkt här. Men har ni sett här då? Ett tittskåp. Världens minsta sovrum. Nej, gud, så mysigt. Kolla! Ja. Men vi får plats allihop. Kom. Och vad så mysigt. Det var nästan som ett litet dockskåp. Bara en sovplats helt enkelt. En sovhytt. Så mysigt. Helt fantastiskt. Skulle du sova gott här, Carlos? Här skulle jag få panik. Fan, jag har ju så här klaustrofobi. Jag skulle aldrig klara av att bo så här. Mysigt är det dock, men... Ska vi inte se hur det känns när dörren är stängd på riktigt då? Stäng dörren. Hur vi upplever det här i skafferiet. Sovskafferiet? Nej, det var inte så klaustrofobiskt det här. Vi släpper ut deltagarna ur det lilla sovrummet, för nu väntar husesyn och flera ledtrådar att upptäcka. Närmast i ett rum som inte helt överraskande är vitt och ljust.
Åh, herregud, vad fint. Men gud, vad fint. Wow, och öppet. Kreativitet. Och ljust. När vi kom vidare in i det så kallade vardagsrummet så fortsatte det ju bara vara så där härligt vitt och fräscht och stora fönster, mycket ljusinsläpp och riktigt schysst. Alltså den här statyn är ju jättelustig på det sättet att den står ju bak och fram. Nej, hon står i femte position. Endast den som har en relation till den här statyetten kan se och reagera för en sån sak. Okej, men hon vänder fortfarande ryggen åt oss. Mm. Jag är en liten ballerina i grund och botten. Jag har dansat ballett som barn, så att, absolut hade jag känningar till den här statyn. Den ska stå med ryggen mot. Ja. Det här är framsidan. Ja, men det är ju underbart. Statyetten var jättefin, men framförallt gav den mig en viktig ledtråd. Ska vi fortsätta vår resa? Nu går vi vidare. Genom huset. Wow. Otroligt. Ja. Det här rummet som vi kommer in i är ju ett sovrum som man ska då försöka hitta en identitet på vem som bor där. Här känns det ju lite mer vuxet ändå med skrivbordet här och... Jag tror nog inte att det är en vuxen som bor här. Eller som... Men du, det måste ju i alla fall någon som är stor nog att köra motorcykel. Tror du verkligen det? Tror du att det kan vara någon tonårskille som bor här? Känns, ja, det känns som det. Som det kanske mera än en förälder. Jag är jätteförvirrad, men jag tror ändå att det landar i att det bor en tonåring i det här rummet. Men då har man kanske tonårsbarn. Vem kan ha det? Det är ju antingen är vi äldre och ja, då skulle vi kunna ha en tonåring, eller så är vi yngre och då är vi för unga för att ha tonåringar. Så den som jag trodde bodde här kan inte ha en tonåring. Jag blev jätteförvirrad nu faktiskt. Det här ställde till det. Det här börjar bli lite rörigt. Jag måste nästan... jag trodde att jag var säker, men nu börjar jag känna att... Fasiken. Jag låtsades vara förvirrad lite, bara för att förvirra henne ännu mer. Och Malin är väldigt, väldigt lätt att förvirra. Nej, det är inte roligt längre. Nu börjar man känna att man kanske inte hade lika rätt som man trodde. Nej. Jag är väldigt säker på vem som bor här. Mm. Aha. Ah, men gud, vad gulligt. Titta, vad sött. Oh. Det här måste vara drömmen för alla barn. Att få krypa upp i mysiga sängar, vrår. Varför fick man aldrig så här när man var liten, va? Någon som pisslade om en så. Ja, det är sån otrolig myskänsla här. Man får nästan så här ducka för att krypa ner och bli liten igen och få börja leka. Men gud, så gulligt. Tänk om man kunde vara lite smidig nu då och känna sig som en av de små. Gud, så gulligt. Till och med leksakerna harmonerar liksom i färg och... Mm. Stackars barn. Stackars barn? Ibland kan jag känna så där att det läggs mer fokus på att det ska matcha hemmet än att det ska vara roliga leksaker. Ja, jag tycker ju det här är urmysigt att allting bara smälter ihop och passar med färgerna. Så genomtänkt så att det nästan blir för mycket. Ja, jag tror inte att det är som du säger att det är inklistrat för att det ska matcha helheten av hemmet, utan det här handlar om att föräldrarna är pyssliga och vill att det ska vara mysigt och tycker att det är genuint roligt att sitta här med barnen och leka. Nu är idyllen genomgången in i minsta vrå, bokstavligt talat. Dags för återsamling. Jag tror att vem som helst av oss kan bo här. Ingenting har blivit löst av att se de rummen. Jag sa till de andra att jag är förvirrad, men det hittade jag bara på, för jag är bombsäker. Spännande. Ja, min huvudmisstänkte är krögaren. Spännande. Jag skulle absolut kunna plantera kröga Malin här också. Hon skulle passa fantastiskt bra i det här hemmet. Men magkänslan säger Carlos. Då tycker jag vi rundar av och ger oss iväg till nästa. Ja, det gör vi.
Då lämnar vi den söta idyllen och kan konstatera att vi besökt 4 hem med helt olika inredningsstilar. Hemtrevliga träkåken som doftade trä och naturmaterial. Cityvåningen som var både stilig, stilren och stilsäker. Strandvillan som bjöd på mysiga detaljer och läskiga detaljer. Och så idyllen som var så idyllisk som en idyll ska vara för att kallas en idyll. Vem av våra 5 deltagare bor var? Ett hem kvar att besöka innan det är final. Och dags att svara på frågan. Vem bor här? Vi avslutar strax söder om Stockholm, i Gustavsberg. Platsen är kanske mest känd för porslinsfabriken som ligger här och som producerar allt från koppar och assietter till toaletter. Men vi ska fokusera på området kring Gustavsbergs hamn. Och frågan är vem av våra deltagare som blickar ut över det här vattnet varje dag och som bor här. Är det juristen, hälsocoachen eller snickaren? Eller kanske krögaren eller inredaren? Vi får väl se när vi slår upp portarna till Gamla kapellet. Vem bor här? Åh, tusan, detta är ju helt galet! Oh my god! Nej! Nej men gud vad roligt! Nej men gud! Jag finner inga ord. Jesus Lord. Ja, och kliva in i det här, halleluja, det var ju helt otroligt, för det var så otroligt mycket intryck och det var verkligen en upplevelse att kliva över den här tröskeln. Kan man bo så här? Tydligen kan man det. Det var helt galet. Man visste inte vilket håll man skulle gå åt. Det var som en enda stor sal. 5 i hela friden bor här. Det här är ett hem som utmanar alla föreställningar om vad ett hem kan vara. Det är en härlig mix av prylar, saker, minnen, intryck och uttryck. I de stora rummen samsas tidsepoker och inredningsstilar. Personen som bor här har satt sin prägel på precis allt. Och det finns hur mycket som helst att upptäcka. Har ni sett ett träd som växer ur golvet? Nej. Kolla! Jo, på en ja. Det är ju så mycket grejer här så man vet inte ens var man ska fästa blicken. Till vänster står det ett trumset, till höger står det en flygel. Och det är ett biljardbord och det är vildsvin överallt. Det är lite scary. Det står ju något hästhuvud där med någon kavaj. Nej gud, det var gummi! Det är makabert. Och det är musikinstrument och det är helt galet. Men alltså, den här estraden... Nej men gud, det är en grav. Jag vågade ju nästan inte gå fram till den här graven. För jag tyckte det var lite obehagligt faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Jag blir lite stressad av det här inombords. Det är för mycket att hantera. Nej, men det är en liten damm. Det är en damm. Nej, men... Det är badkaret. Gud, det är morgondoppet. Nej, nu svimmar jag. Underbart. Så den personen som bor där måste vara väldigt, väldigt konstig. På ett bra sätt. Det är så annorlunda så det tar en stund att ta in allting. Han eller hon skulle man vilja sitta och äta middag med och bara få höra lite om allt. Ja, det gamla kapellet byggdes redan 1906 och hyste en baptistförsamling fram till början av 2000-talet. Då hade antalet församlingsmedlemmar krympt till färre än 10 stycken och kapellet såldes. Den nuvarande ägaren tog över byggnaden 2012 och har sedan dess gjort om hela huset till bostad. En bostad som är helt unik. Nej men det tar ju aldrig. Det här var ju en helt annan stil. Det här är helt otroligt. I mitt jobb så besöker jag ju oerhört många hem. Och vi svenskar är faktiskt väldigt homogena i vår stil. Så att det ser likadant ut hemma hos de flesta som jag kommer till i alla fall. Nej men kolla. Va? Och därför så är det så befriande och underbart när någon vågar ha en personlig stil. Den passar dig.
Klär den mig? Ja, det gör den. Jag blir alldeles lycklig av det här. Jag får en känsla av rökrum här. Ja, men kan du tänka dig liksom fredagsmyset? Man slår sig ner på varsin puff. Ja. Och så tar man en puff i vattenpipan. Ja, precis. Den som bor här tillbringar nog mycket tid med vänner. Och minns sina resor och tänker tillbaka på mycket som har hänt i livet. Det tar ju ett halvt liv att samla ihop så här mycket grejer. Mm. Genom åren och resor. Att ha hunnit sett så pass mycket av världen, då har man nog kommit upp i åldern en bit. Och jag tror att det eliminerar våra yngre deltagare faktiskt. Jag är alldeles för ung. Eller? Det tror jag inte. Och inte jag heller. Faktiskt. Mm. Jag har ju själv rest en del i både Afrika och runt om Indonesien i flera vändor och plockat hem en hel del saker. Så att jag gillar en hel del av det här. Fantastisk samling. Mm. Jag är ju gammal pilotdotter. Jag har ju rest över hela världen. Mm. Så det kan ju vara vem som helst faktiskt. Nej. Wow. Detta tar aldrig slut. Så här har vi alltså ett sovrum. Man har ju intresse för konst. Mm. Sovrummet har väldigt stark färg på väggarna och massor med reproduktioner av modern konst. Jag blev ju paff när jag såg detta. Adam och Eva? Mm. Bortsett från att det är två tjejer. Nej, det är det inte. Det här ökar bara min förvirring när vi kommer in i det här rummet. Det är en person med mycket humor och våghalsig så i sitt sätt att uttrycka sig. Men det där var lite roligt, inte det där ett konstverk av en gammal kvast. Ser ni inte? Alltså håret är ju kvastborste. Aha, det är en sån här objet trouvé. Upphittade föremål, man gör konst av något man har hittat. Konst blir det när man gör om det till någonting annat. Det mest kända det är Picassos cykelstyre och cykelsadel som blir en tjur. Något som slår mig här nu är att allting känns lite som museum och att det är liksom saker som inte passar in. Och så titta på stolarna. Och på stolarna så hänger det moderna hoodies. Mm. Det är ju reta mig till 1000. Ja, verkligen. Här är det någon som mindfuckar mig än verkligen. Och är väldigt bra skådis. Hoodie som passar en tuffing. Det kan man väl säga med det här huset att allting är svårtolkat. Ja, du har rätt. Det som från början var 5 hem, 5 misstänkta har nu genom noggrant studie av alla fakta i målet utkristalliserat sig till att vara solklart vem som bor var. Då stänger vi portarna till det gamla kapellet, för nu är sista husesynen avslutad. Och med alla 5 hemmen besökta är det hög tid att para ihop rätt person med rätt hem. Första hemmet var fyllt med bevarat, rejält, kreativt och återvunnet. Andra hemmet var pampigt och tidstypiskt, men också medvetet och trendsäkert. Tredje hemmet var en älg i en hall och utsikt med vågsvall. Fjärde hemmet var det ljusa, det vita, det rustika och det lantliga. Femte hemmet var gamla ting, udda ting, massa ting. Ja, helt enkelt allting. 5 hem, 5 deltagare. För er som spelar i appen är det dags att para ihop rätt person med rätt hem. Och deltagarna ska lämna sina slutgiltiga gissningar inför kameran. I träkåken bor Carlos. För han är snickare och jag tror att det huset är helt hemmasnickrat. I cityvåningen så bor inreda Malin. För att hon är bara helt enkelt en stadstjej som har sån koll på trender. Och det där var ett otroligt trendigt hem. I strandvillan bor Carl Johan. I strandvillan där bor Marie. I idyllen bor krögar Malin. I idyllen bor Carlos. I gamla kapellet bor ju Marie. Klär mig? Ja! Och i gamla kapellet så bor busiga Carl Johan med alla sina vildsvin. Nu ska hemmens rätta ägare avslöjas och vi ska få veta vem av deltagarna som gissat bäst.
10 000 kronor står på spel när det är dags för final i Vem bor här? Nu är det snart dags att ta reda på vem som bor var. Är ni nervösa? Nyfikna. Du ser nästan lite sammanbiten ut, Marie. Ja, det här är jobbigt. Är det det? Ja, men jag tror ju att jag har alla rätt. Ja, precis. Men är det jobbigt? Det ska ju ja, vara härligt. Ja, för att det var inte så lätt som jag trodde. Ja. Karl-Johan, hur har det gått att inte gå på magkänsla? Det hoppas jag har gått väldigt bra. Ja. Att bara gå på de iakttagelser jag har gjort. Och du är fortfarande med i ditt anteckningsblock? Jajamän, den ligger trygg i fickan. Ja. Är ni redo att sätta igång? Ja, absolut. Då gör vi det. Vi börjar med träkåken. Utanför Uppsala stod ett hus helt i trä med en känsla för naturmaterial. Och bland allt bevarat och återanvänt kunde man ana ett gediget hantverk. Träkåken. Vem bor här? Det är inte sant! Nej! Herre... Alltså... Det var inte alls vad jag trodde. Fast nu så här i efterhand så tycker jag faktiskt att du passar in väldigt bra där. Det är nog framförallt att man har varit med från början som gör mitt hus speciellt för mig. Det är ingen annan som har varit där, utan det är jag och min man som har gjort allt. Jag älskar att vara hemma. Jag behöver inte vara någon annanstans. När man klev in i huset kände man där värmen. Och Malin är ju en varm person. Det är svårt att gissa fel att det är en varm person som bor i ett väldigt varmt hem. Åh. Jag gissade rätt. Sa han med ett nöjt leende. Och det var svårt att gissa fel, säger han. Vi går vidare med cityvåningen. I centrala Stockholm låg en Östermalmsvåning med stil. Mörka färger, klassiska möbler blandades upp med fluffigt, mjukt och lekfull konst. Cityvåningen. Vem bor här? Ja, något rätt i alla fall. Alla blev glada. Ja. Var det så självklart? Ja. Malin passar klockrent in i den här glamorösa, trendiga våningen. Jag älskar att komma hem till mig själv. Jag tycker att man redan i hallen blir varm och skön inombords, för det är en sån vacker färg på väggarna. Ja, det var helt, helt fantastiskt. Du passar verkligen in i den stilen. Ja. Jättefint hem. Verkligen. Super. Näst på tur är strandvillan. Ute på Väddö vilade ett hus på en helt egen strand. Det var ombonat, det var sobert, det var harmoniskt. Åtminstone för de flesta. Strandvillan. Vem bor här? Yes! Allvarligt? Ja. Nej! Carlos? Nej, men det var så uppenbart att det var hon. Alla pastellfärgerna och det var... Ja, men varför var det inte hon ändå då? Du har ju tydligen ändå sagt Marie. Hade jag följt min magkänsla? Ja. Marie är sprallig och busig och det fanns ingen annan som skulle kunna ha det så här och bo så här. Det var solklart. Det finns en plats, skön som en dröm. Det jag älskar med mitt hem, det är naturligtvis läget. Jag älskar att bo vid havet. Men självklart så tycker jag att det är väldigt mysigt inomhus också. Jag kan ju inte bo bättre. Jag har ju fått allt i det här hemmet. Då har vi två hem kvar. Idyllen och gamla kapellet. I Ösmo invid Nynäshamn låg ett rött litet hus med hög charmfaktor. Vit färgskala, flödande ljus och små vrår för lek och mys. I Gustavsberg väntade ett ombyggt kapell som var som en outtömlig skattkista i rum efter rum. Efter rum. Efter rum. De två som ännu inte avslöjat var de bor är Carlos och Karl-Johan. Vi börjar med idyllen. Vem bor här? Ja, såklart! Så måste det ju vara. Ja. Va?
Jag också. Ja, det är jättefel. Grundlurad är vad jag är. Jäkla Carlos. Alltså det hemmet har vi ju skapat, jag och min fru, från ingenting. Det var förfallet, allting var ju nedgången. Så det, vi byggde ju upp hemmet från början. Där är jag och min familj väldigt, väldigt, väldigt glada över att få bo. Sist men inte minst, gamla kapellet där vi befinner oss just nu. Vem bor här? Ja! Din luring! Du bor här, Carl-Johan! Det som har varit mest roligt att göra, det är det stora rummet. Jag sätter det igång. Och så upptäcker man att, jaha, det blev så här. Och så gör man nästa steg och nästa steg. Så att det växer fram organiskt. Carl-Johan, hur får man för sig att man ska köpa ett gammalt kapell? Man gör det för man tycker väldigt mycket om gäster och man tycker väldigt mycket om fester. Vad härligt, då har vi ju samlats på rätt plats här. Ja, ja, verkligen. Inför finalen. Det är bara att köra igång. Ja. Vad härligt. Och det här betyder, hörni, att vi får säga grattis till Krögar Malin och Marie. Wow. Ni har vunnit, ni hade alla rätt att få dela på vinstpengarna. Grattis! Vad härligt. Och tack så jättemycket för att vi fick komma hem till just er. Det har varit fantastiskt. Ska vi inte ta och fira det här? Jo, det kan vi göra. Det. Det finns bubbel där nere, så varsågod att ta för er. Fan. Ja, vad säger man? Trots att det verkligen är svårt att se på ett hem vem det är som bor där, så lyckades alltså två av kvällens deltagare få alla rätt. Hoppas att det gick lika bra för er där hemma också. Ja, skål för vinnarna. Va? För alla. Ja, men för allihopa. Va? Vilka hem. Skål, Carlos. Ja, men det gick ju som jag hade planerat. Jag kan ju hem det här. Fantastiskt. Ja, för vinstpengarna så ska jag självklart bjuda de här härliga människorna på middag. Det är ju helt skrivet. Jag var så helt 100% på att jag visste alla. Och alla pusselbitar gick i varandra. Varje nytt hem så var det lika självklart att det var en av de återstående som bodde där. Jag fattar ingenting. Jag har haft så kul hela tiden, så det spelar faktiskt ingen roll hur många rätt jag hade. Det har varit jättekul. Väldigt trevligt att få träffa nya människor. Nu vet vi vem som bor var och deltagarna kan äntligen vara sig själva i sina egna hem. Säg hej till publiken! Hej, hej! Hej allihopa! Det är jag som bor här med havet åt ena hållet och härliga skogen åt det andra. Och jag älskar det. Här är vi, hela familjen, i det lilla köket. Men det funkar. Det måste nog ändå vara mitt favoritställe i hela huset. Ja, då var det dags att föra spionanteckningsboken till arkivet. Det var allt för ikväll, men fem nya hem står redo redan om en vecka. Hej då! Hej då!